Johan heter jag, Johan Karlsson, och jag är 42 år och kommer ifrån Katamarsvik på östra sidan av Gotland. Anordnade en träff, folkaträff här på i själva trädgården. Två bra år, två fantastiskt bra år till och med. Vi räknar med 10 bilar max eller något sånt, eller ja, 10 fastlandsbilar kanske. Men det blev 70 bilar första året och nästan 100 andra året, så.